De flesta iraker som fått uppehållstillstånd i Sverige har fått det för att de har anhöriga här eller fått arbete. Därmed kan de oftast utan risk åka till Irak. Men var fjärde iraker som får uppehållstillstånd får det utifrån att man riskerar att trakasseras, fängslas, torteras eller till och med dödas om man återvänder. De har fått skyddsstatus och med den följer en rad värdefulla förmåner. Vi vet att personer med irakisk medborgarskap återvänder, och det kan i den här gruppen förstås också vara personer som har skyddsbehov, har beviljats skyddsbehov eller skydd i Sverige av olika anledningar. Med tanke på de skäl som varit grund för deras uppehållstillstånd granskar Migrationsverket ibland om Irakresan kan anses vara motiverad. En granskning som i en del fall har resulterat i att flykting- eller skyddsstatusen och i värsta fall uppehållstillståndet dragits tillbaka. Om vi får in uppgifter, utredning från polisen, allmänheten, tips, så har vi möjlighet att öppna upp ärendet och titta. Men det är ju ganska många saker som ska vara uppfyllda för att vi ska kunna återkalla ett uppehållstillstånd. Bevisbördan ligger på oss. Intresset för resor till Irak har växt kraftigt på senare år. Bara från Malmö Airport avgår 6 plan i veckan, ofta fullbokade. Här kontrollerar gränspolisen resenärers in- och utresor enligt Schengenförordningen. Och polisen reagerar över att flera resenärer är personer som fått ett uppehållstillstånd utifrån att de riskerar liv och lem om de återvänder. Mellan 10-20% har ju då fått ett beslut att man är skyddsbehövande av olika anledningar att stanna i Sverige då. TV4 har kommit över handlingar som visar att vissa skyddsbehövande spenderar åtskilliga månader om året i Irak. Exempel finns också på att skyddsbehövande reser till Irak redan ett par månader efter att de fått sitt uppehållstillstånd. Enligt Migrationsverket och Irakiska flyktingförbundet i Sverige finns det ändå ofta godtagbara förklaringar till det. Till exempel om de som bor, de flydde från norra södra Irak eller i Bagdad eller Bagdadområdet. De familjerna kommer till norra Irak och träffar dem eller träffar i de städerna i gränsen. Inte, de vågar inte åka direkt till de städerna som har kommit. För att kunna uttala sig säkert behöver Migrationsverket utreda ärendet. Det är tidskrävande och något som inte är en del av den löpande verksamheten. Men gränspolisen i Skåne tänker nu lämna resinformation till Migrationsverket i de fall där det kan finnas anledning att ifrågasätta uppehållstillståndet eller skyddsbehovet. Vi är intresserade av personbunden information om att man har återvänt till hemlandet, kopplat till individen, vad man har gjort där, och sen får vi, när man har gjort det framför allt, och sen får vi bedöma utifrån varje enskilt ärende på vilken grund har personen fått uppehållstillstånd till exempel, och sen får vi i vissa lägen kalla in och prata med den enskilde. Konsekvensen kan bli att uppehållstillståndet eller skyddsstatusen dras in.